Alltså vi är beroende utav, för vår försörjning, utav globala system. Och det globala försörjningssystemet är beroende av ett massivt flöde av olja. Så att det här måste vi då, alltså omställning, det handlar om att vi ska titta på våra tillgångar som vi har. Värdepapper som representerar det här oljesamhällets tillgångar. De kommer att förlora i värde därför att de oljeberoende tillgångarna, det kapitalet, kommer att förlora i värde. Så det man ska göra är att man ska sälja det, betala sina skulder och göra sig skuldfri. Istället skaffa sig de resurser som i grunden är värdefulla. Och det är ju naturresurser. Men då behöver vi ju helt ett annat kapital för att sköta det från och med nu framåt. Så att vi måste göra oss skuldfria och samtidigt bygga upp nya tillgångar. Som blir våran grund för ett hållbart sätt att leva. Och hur ska man kunna göra det? Det blir ju ett väldigt märkligt steg att ta. För man tar ett steg från någonting som man har och som funkar än så länge. Till någonting som vi ska bygga upp som inte finns. Det är jättesvårt naturligtvis. Sambruksidén där är ett sätt att försöka hitta en modell för hur man ska kunna göra. Och ett sambruk, det är alltså en ekonomisk förening kan det vara. Som köper en gård. Kanske köper lite andra tillgångar också. Som man behöver. De gör det inte genom att gå till banken och ta lån. Utan de gör det genom att satsa sitt eget arbete och sitt eget sparande. Och det är klart att om man är en förening på 20-50 personer, 100 personer. Så räcker inte deras arbete och pengar för att skaffa en gård som kan försörja dem. Utan det måste en större krets av människor. Men här kommer man in på det här att när vi inte längre ska vara beroende av ett globalt försörjningssystem. Så ökar vikten av att stora städer, små städer, byar och gårdar liksom återbygger upp fungerande utbyten. Det måste finnas folk i städerna, måste finnas folk på gårdarna, måste finnas byar. I ett nätverk där man byter och handlar med varandra. Alltså, när man då ska finansiera ett sånt här sambruk och inte ska gå till banken så går man till en krets medlemmar som bor i städerna som också naturligtvis vill ha den här kopplingen till det här sambruket. Istället för att de sparar i den globala kasinot eller sätter in pengar på banker som inte lånar ut till småföretag och hushåll på landet utan till storföretag. Istället så sparar de i sambruket. Sätter in sina pengar där så att sambruket, gemenskapen här, får möjlighet att skaffa de här resurserna. Det är grunden i sambruksidén. Nu kommer vi automatiskt in, Oskar, på det som kallas leaking buckets eller vad ska vi säga då? Hinkar med hål i. För det är det du beskriver när pengarna försvinner ut i samhället. Jag kan ta ett exempel från Sala då. Med energibolaget tillsammans med privatpersoner. Alltså det var kunderna. Som gick ihop och samlade kapital till att starta den första solelsanläggningen. Och det var 150 personer som sköt till 10 000 var. Och det här är nog 3 år sedan nu. Nu är man inne på sin fjärde anläggning som man bygger i en ekonomisk förening. Helt fantastiskt. Vi kan se i den här nya filmen också exempel på hur man har räddat en grönsakshandel i ett samhälle i England där kunderna helt enkelt gick in och köpte andelar. Man har startat bageri på samma sätt. Man har startat ungefär samma sak med solelsproduktion i Totnes. Där man har använder, alltså taket till bryggeriet. Som man hyr, alltså taket till bryggeriet i Totnes för att kunna göra det här. Och vi börjar alltså se. Om vi hade den där bilden av tendenser som där det håller på att rasa ihop så ser vi redan nu tendenser i Sverige innanför omställningsrörelsen och utanför där man själv organiserar det här. På odlingsväg. Men vi behöver dela med oss av erfarenheterna. Vi har så mycket att lära oss av andra länder och vi kan lära ut vad vi har gjort för någonting här också just nu. Det är också jätteviktigt det du säger. Alltså en viktig lärdom om man ser på dem som går i bräschen för omställning, det är ju att man vågar tänka utanför ramarna så att säga. Alltså att det finns, vi blockerar oss väldigt mycket idag av föreställningar om vad som går och inte går. Det finns väldigt mycket föreställningar
kring olika företeelser i samhället. Bilen exempelvis, alltså att vi, jag måste ha bilen. Varje gång jag sätter mig och kör så är det automatiskt en nödvändig körning som svarar mot ett verkligt behov. Va? Men om något så tror jag de omställningsförebilder visar alltså på betydelsen av att vi vågar göra upp med våra förutfattade meningar om hur saker och ting ska vara och vågar offra heliga kor, vågar tänka i andra banor. Och här har vi ju inte minst kring detta med ägande i samhället. Mm. Ägandeformer. Vi lever ju idag vi har ju en extremt stark norm kring det här med den privata äganderätten som till och med är grundlagsskyddad. Och när jag satte mig och började skriva på den här boken så vet jag inte, hade jag nog inte riktigt insett hur viktigt det är att göra upp med den normen för att kunna klara av omställningar. För att flera av de här omställningsförebilderna som lyfts fram här har ju, alltså för att deras framgång bygger helt enkelt på att man har en annan syn på ägande och förvaltning. Och i Samsö exempelvis, som är ett exempel, en dansk ö ute i Kattegat, där man har väldigt framgångsrikt satsat på förnyelsebar energi. Men det är ju inte de tekniska installationerna som kanske är det intressanta i sig. Alltså att man har x antal vindkraftverk och att man har solpaneler här och var. I och för sig är nog så intressant. Utan det är hur man har lyckats mobilisera hela ön för den här omställningen. Alltså det här var en ö som för 15 år sedan drevs till 100% med olja och kol. Och nu är den till 100% driven med förnyelsebar energi, bortsett från bilparken. Men det, okay, det ska man jobba med nu, alltså på fordonsbiten också. Men alltså för att få med sig folk så har man tittar på vindkraften. Alltså vindkraftens förbannelse är ju det här att alla tycker att vindkraft är jättetoppen så länge inte vindkraftsnurran placeras utanför ens eget köksfönster. Då. Och här riskerar man då få samma låsning som på andra håll. Men istället för att... När de här vindkraftsnurrorna skulle anläggas på storböndernas mark, för att det är ön ägs då det är storbönder som äger en stor del av marken, så villkorar man det här med att om ni ska få en vindsnurra på er mark, då måste ni även släppa till mark för att uppföra allmän ägda vindsnurror som alla är med och äger gemensamt. Va? På så vis fick man bort allt motstånd kring vindkraften. Och det här är bara ett exempel. Så att det är, omställning kräver att vi gör upp med väldigt mycket av de föreställningar som styr vårt tänkande idag. Jag tänker att det där med ägande har ganska mycket att göra med föreställningen om kontroll. Liksom man äger någonting, man kan kontrollera det. Och kontroll fungerar inte så bra i den sammanhängande världen. För att den är oförutsägbar, den går inte att kontrollera. Så där skulle man istället behöva ha ett förhållningssätt som byggde på samarbete. Alltså som du beskriver, men också samarbete med andra levande varelser. Alltså vi kan inte beskriva viltstammar och fiskstammar som resurser. De är våra släktingar, de är en del av livet som vi ska samarbeta med. Det som jag fokuserar på det är den här sambruksidén som faktiskt handlar både om det reala, det som vi försörjer oss med, och det finansiella. Det här måste vi knyta ihop på ett nytt sätt eftersom banksystemet kommer inte att funka så som vi har varit vana vid. Och för mig så är det här det mest meningsfulla som man kan göra, för att här finns inget färdigt. Det här är ett jobb som måste göras nu, omedelbart. Det känns jättebra att göra det.
Ja, det är så stimulerande att träffa de här människorna i seminarier och workshops och vad det nu är för någonting. Som har insett det här och som ser glädjen i att möta andra som också har insett det. Dela frågorna, börja fundera över vad kan vi göra tillsammans. Och, så att det känns otroligt stimulerande att se att det rör på sig på så väldigt, väldigt många håll i landet just nu och på flera nivåer också. Så att det känns väldigt hoppfullt. Fast det är bråttom så, och det är svåra frågor så känns det som ja, det händer något. Och jag tycker Björns bok är så viktig i det här sammanhanget. Alltså, han kan väva in historien och han kan liksom se perspektiv utanför landet och han har fokus på de här omställningsfrågorna. Så ett stort tack till Björn för att han har skrivit boken. Ja, det är en historisk tid det här, tänker jag. Några av omställningsinspirationskällor som David Corten och Joanna Macy, de beskriver här som den tredje revolutionen efter den agrara och den industriella, så kommer nu liksom den stora omställningen, den stora vändningen. Och precis som Oskar säger, det är det mest meningsfulla man kan göra. Det är, för mig är det väldigt ärofyllt. Alltså jag tänker på generationer som kommer efter, vad de ska tänka om den här tiden. Och jag var med. Och det är fantastiskt lustfyllt. Och så får man ha sådana här samtal och möta personer som tänker vitt och brett och stort. Och det är väldigt kul. Jag kan väl bara instämma i kören. Att det här, jag kan inte tänka mig så mycket mer meningsfullt än att ställa om samhället. Att jobba med de här frågorna alltså, som är så oerhört angelägna. Alltså, för det handlar ju om att ja, rädda planeten. Att klara vår framtid. Och samtidigt som det här är ju någonting som också, alltså att jobba tillsammans med andra med omställning är faktiskt, det kan låta klyschigt, men alltså det frigör väldigt mycket energi, positiv energi. På min hemort har vi precis startat en omställningsgrupp nu och det är liksom, man kan gå dit trött på våra möten, men man är väldigt laddad och tankad med efter att när man går därifrån, va? För det kommer fram så väldigt mycket och när man börjar inse liksom vilka möjligheter vi faktiskt har att ta utvecklingen i, ta makten över utvecklingen. Men en sak som jag tror är viktigt att vi inte glömmer heller, det är visioner. Alltså att det är väldigt viktigt drivmedel för omställning, liksom att ha en idé om det, alltså att lusten till framtiden, att vi har en idé om det är vårt framtida samhälle. Hur vill vi att vår egen, den ort vi bor på, den plats vi lever på, ska se ut i framtiden? Alltså visionsarbetet, det kan inte underskattas. Det är väldigt, väldigt viktigt för att liksom, också för att frigöra energi och kraft att jobba med omställning. Va? Istället för, om man nu tar då den motpolen, att som vi ser mycket av miljödebatten nu, där det bara handlar om tekniska lösningar. Det ger ingen energi, alltså. Det ger ingen impuls till att förändra någonting. Alltså, då slår vi istället oss till ro och tänker att det här kommer att lösa sig på något vis. Va? Med någon, kanske någon tekniskt genombrott i framtiden. Men det är en farlig väg. Och omställningsvägen, alltså, den handlar också om alltså, att lust till framtiden, till att formulera positiva framtidsvisioner.